Idag hamnar du inte ensam om ett ganska tufft ämne, nämligen cancer. Och när min karaktär Hampus vet att han har blivit sjuk i leukemi. Det börjar med att Hampus lägger märke på att han har blåmärken på sin kropp. Ja, jag antar att jag ramlar på idrotten. Han får sår som vägrar läka och skolsköterska märker att något är fel. Till slut får han reda på att han har fått en typ av cancer. Och det beror på en sjukdom som kallas för leukemi. Och eftersom cancer är ett svårt och tufft ämne så har vi tagit in en expert. När man hör ordet cancer så brukar en av de första tankarna som dyker upp vara: kommer jag dö av det här? Och det är ju förstås en fruktansvärt jobbig tanke, en jobbig fråga. Och den frågan kan komma många gånger. Ett cancerbesked behöver inte alls innebära det värsta. 4 av 5 som drabbas av barncancer botas och blir friska. Om man har en kompis som har fått en livshotande sjukdom eller man har en kompis som har fått cancer, så är det klart att det väcker jättemycket känslor. När Hampus vänner, Irma och Nils, får reda på att han har fått cancer, så reagerar de på olika sätt. Hampus är sjuk. Han har cancer. Va? Vadå cancer? Man kan bli ledsen, man kan bli arg, man kan bli tyst, man kan vilja prata mycket. Han har tyvärr fått cancer och kommer få behandling för det. Hallå, vad är det som händer? Visste du om det här? Jag träffade honom ju bara för några dagar sedan. Och allvarligt är det liksom. Vad är det för slags cancer liksom? Det här är helt sjukt. Men kan du lugna dig? Alltså jag vet precis lika mycket som du. Alltså ingenting. Så jag fick reda på det här igår. Och jag är minst lika orolig som du. Jag är bara jätterädd och jätteledsen för hans skull. Och jag är jätterädd för att han liksom... Ja, du fattar. Fattar. Det blir jättemånga olika känslor som kommer vid olika tidpunkter. Och det är helt naturligt. Så måste det vara. Både för den som drabbas och för de som är runt omkring. Om någon i din närhet har fått cancer så kan du göra många grejer för att visa stöttande. Det beror ju först och främst på hur nära du känner dem. Men i många fall så vill de ju ha någonting. Du kanske ska skicka blommor, skicka ett sms, att du finns där, att du fortfarande gillar dem. Att ja, men visa någonting så att de inte känner sig ensamma. Ingen ens hört av sig. Alla skiter väl att jag ligger här. Om man har en kompis som har fått cancer eller får behandling så är det jättebra att hälsa på ibland. Fråga hur de mår, göra saker ihop så att de inte blir så ensamma i sin sjukdom. God jul, Hampus! Have yourself a merry little Christmas. Ofta tror man att det är värre än det är. Ens fantasier kan springa iväg och måla upp skräckbilder av hur det kommer att bli. Men oftast är det inte så illa. Det är bra att komma till sjukhuset och vara med och se hur det går till. Att det fungerar ganska bra. Vi har en behandling som fungerar. Och vi har en plan för hur det ska gå till. Så att ju mer man vet, desto mindre rädd behöver man vara. Men det är viktigt att komma ihåg att den där tanken får inte ta över ditt liv. Du vill ju leva glad. Du vill kunna göra alla grejer. Det är viktigt att man har någon att prata med om allt jobbigt. Prata med syskon, föräldrar, kompisar. Prata med de som jobbar på sjukhuset. Och om det blir riktigt jobbigt så finns det förstås också psykologer och kuratorer på sjukhuset som man kan prata med. Och om du känner oro för att någon har fått cancer, så håll inte inne. Gå och prata med någon vuxen eller någon kompis. Prata om din oro. Du är inte ensam.